Nej, men jag tycker att debatten faktiskt visade att alla förstår den geopolitiska frågan och förstår hur viktigt alla kriser är. Man förstår klimatkrisen, matkrisen, Ukraina. Alla förstår, men det känns som att det finns någon liten handlingsförlamning i politiken. Man vill, men man lyckas inte komma fram där. Och jag ser ju att näringslivet sitter med förslagen, forskningen driver på, men någonstans fastnar det i politiken. Och det är det som känns lite frustrerande, men det blir tydligt här, men det finns en vilja. Det var hoppfullt. Nej, men jag tror att politiken behöver ta de här stora breda penseldragen. Grön skatteväxling, där man ser till att man använder resurser på rätt sätt, där vi fasar ut det fossila. De här stora dragen är jätteviktiga. Och också att se till att ta rygg på EUs bra beslut med utsläppshandeln som faktiskt är väldigt, väldigt vass. Men framförallt de här stora breda dagen, jacka upp mot EU. Och så måste politikerna samarbeta. Det är absolut viktigast.